Yo, my people. Vi är i Borås. Vi är utanför Volvo. Och nu kanske det är många som undrar, vad fan händer? Ska du köpa en Volvo, Samuel? Och vet du vad? Det ska jag fan göra. Vi ska inte snacka mer om det här. Vi ska gå in och hämta den helt nya bilen. Helt sprillans ny, nollmilad, riktig kingbil. Jag har sett fram emot det här, inte jättelänge. Utan det var ganska spontant. Men det är någonting som jag tror jag behöver. Och kommer tycka är jävligt king. Mer än så säger vi inte. Häng med in. De här riktiga, jag tänkte ju antingen en Q8 eller XC90. Ja. Q8 är jävligt fin. Ja, den är riktigt nice också. Här är han. Jäkla go alltså. Jäkla go. Men bara för att förklara lite här nu. Du köpte den här bilen egentligen. Ja, precis. Och jag satt och byggde en sån här bil på min livestream på Twitch. Ja. Och du kollade på liven. Ja. Mässade mig och bara, jag har beställt en sån här. Exakt. Och du ska inte ha den längre. Nej, precis. Så det är ganska sjuk timing, eller väldigt sjuk timing. Jävligt sjuk timing. Det är helt sjukt. Jag hade redan ringt honom och sagt att jag inte skulle ha den. Ja. Dagen efter kollade jag på dig liksom. Ja, men det är helt start. Och jag tror när jag byggde den på streamen så byggde jag den typ identiskt som du har beställt den. Svart i allt. Ja, helt sinnessjukt alltså. Så det är väl det helt enkelt. Där har vi nycklarna. Där har vi dem. Tack för den. Och då är det bara att Täcka av skynket och kolla. Jävlar. Ja, men där är vi. Den är maffig alltså. Den är riktigt maffig. Du har inte kört någonting eller? Nej, jag har sett den nu första gången. Okej, okay, det är första gången. Jag har bara sett spesen. Ja, jäklar. Så den blir ju jävligt bra. Nej, men vad snygg den är alltså. Den är riktigt nice. Det är en Volvo XC90. Ultimate. Black on black, svarta grillen. Panoramatak, T8-motorn. Vad blir det? Massagestolar och stora ljudsystemet. Ja, det är typ allting egentligen. Jag tror inte det gick så mycket med. Nej, du måste ju bocka i allt. Ja. Allt som gick, luftfjädring och hela paketet. Riktigt schysst bil. Ja, men vi hoppar väl in nu och kollar. Ja, alltså, när jag säger ny billukt, då menar jag ny billukt här. Satan i gatan. Och den här är ju sjusitsig, den här bilen. Alltså det är så här, det är så mycket fördelar med bilen, jag tror inte ni förstår alltså. Men det här är, fan vad nice. Det här blir ju grymt alltså. Okej, vart har man den här på bästa ställen då? Det måste ju typ vara... Laddplatta där, men då får den typ vara där någonstans. Asså, det är god alltså. Jag har köpt en helt ny bil en gång tidigare. Det var min första bil, Audi A4. Som inte hade sett innan. Ja, jag hade inte sett den innan. Men ja, det här är verkligen en ny bilslukt, så det har man saknat. Fan vad nice. Ja, men jag kör väl ut den då. Bilen är aktiv. Hur många mil står det att den har? 0,1 kilometer. 0,1 km har den gått. Hur öppnar jag panoramataket om man vill det? Nej, vi tar det sen. Kommer den här börja rulla nu eller? Nej. Ja, det är de jävla stolarna. Måste vi lära oss dem också. Där drar vi fram. Okej. Så. Drive. Och nu kan vi välja om vi vill köra på, för den här är ju halvhybrid. Vi kan välja på om vi vill köra på bensin eller el. God bil alltså. Nej, men det är helt sjukt. Vad är B för något? Och vad är D? B plus? N? Ready? Men om jag bara vill lägga den här i parking då? P där trycker jag på då. Så nu är det P och så drar vi upp där. Nu är vi där, okej, okay, nice. Nu är det ju ganska lite utrymme här, men det är för att de här två stolarna kan man ju ta bort. Och de har ju alltså, otroligt mycket utrymme. Utfällbar dragkrok här. Där kom den. Skitnice. Kan man hjälpa farsan att slänga skräp och lägga ner båten i sjön och så vidare, det är trevligt. Sen håller vi den tror jag, så åker den in igen. Där. Stänger vi den rackan. Nej, den är ju god. Det här är ju riktigt chill. När man roadtrippar och bara, jag pallar inte solen liksom. Bam, de var på den här. Så jävla nice. Så jävla snygg bil. Ja, men då så. Är du nöjd? Ah, nej, men alltså skitnöjd. Det här blir hur grymt som helst. Det är, tack som fan ännu en gång. Att det är ju lång vänd. Det är ju alltså. Det är rent, alltså det är sån jävla... Så jävla slump. Det är sån jävla slump alltså, det är helt sjukt. Vad är väntetiden på de här? Det är år typ. Ett halvår? Ett halvår, ett år. Ja, så kan jag beställde min förra året, Adana för typ... 8 månader sen kanske. Ja, i många fall så är det alltså, upp mot ett år i alla fall. Alltså för det är brist på delar och allt vad fan det är. Men det är så jävla nice.
Alltså det är massagestolar i de här stolarna. Men vet ni riktigt hur man får igång massagestolarna? Har du sett den här eller? Får visa den. Den jävla Orrefors Sweden. Ja, massagestolarna får vi kika på någon annan gång. För jag har ingen aning hur man drar igång. Ingen aning. Men alltså, kan vi bara ta en look alltså. Vacker, vacker. Det är så jävla kul för vi var ju på Porsche i Jönköping bara för en timme sedan och kollade på nya GT3 RS och sälja upp på Snap Story. Och det enda folk skriver är bara, köp den, unna dig, köp den bilen. Du ska inte köpa någonting annat än den bilen. Bara, köp Porsche, köp Porsche. Alltså helt sjukt, kolla vad folk skriver. Det är hur mycket som helst. En timme senare så drar jag hem den här X90. En helt annan bil. Men men det är svinkul och det är så här, det finns många anledningar till varför jag köpte den här. Och för det som undrar om jag har kvar Audi RS7an, ja det har jag. Jag kommer ha kvar den ett tag till. Men det är väldigt ofta vi är många som ska dra iväg och vi är liksom 5-6 pers och behöver mycket packning och Audin är lite jobbig då. Och jag vill haft en SUV-bil jättelänge. Jag tycker XC90 är så otroligt nice på många sätt. Alltså bra komfort, här har vi liksom luftfjädringen och vet, vi kan ha 7 säten om vi vill och bra bagageutrymme, vet, massa grejer liksom. Så det är bara, jag vill åka högt upp, vill jag sitta och åka bekvämt i vardagen liksom. Audin är ju skitnice, RS7 med 600 HK liksom 0-100 på 3,6 sekunder. Men i slutet av dagen så vill jag liksom bara kunna transportera mig skönt, bekvämt liksom. Och jag tror den här bilen är perfekt för det. Sen kommer det nog bli något kul. Kanske till nästa sommar. Porsche, förhoppningsvis, eller någonting. Så får vi se vad som händer med den här bilen då. Om vi har kvar den eller säljer den. Ingen aning. Men jag tänker liksom, nu är höst, vinter och så vidare. Det kommer vara så jävla nice med den här. Så ja, nu då väntar en Tesla. Fan. Välförtjänt. Ja, okej. Nice. Ska du bli första eller? Ja, du är inte den första som säger det. Det är... Stor bil. Har du sett den här bak med eller? Som du kan följa upp? Ja, det är det. Var det? Ja, fan. Hur många barn ska du ha med? Jag fick ett samtal av en person på Dreamhack för typ 3 dagar sedan tror jag det var. Att det är någon som har tältat utanför DH. Några dagar innan det öppnat här då. Nu är det kvällen innan Dreamhack är. Så jag tänker väl att vi drar och kollar vad de håller på med där inne. Tjena! Får man hälsa på er? Ja, jag fick en bild på sms för några dagar sedan att ni har tältat här. Ja, vi har hört från honom. Martin? Ja. Ja, fan vad kul. Berätta lite, vad var det som hände då? Ja, alltså vi kände väl för att tälta lite innan Dreamhack och få igång den traditionen igen. Jag minns ju för många år sedan när det var jättemycket tält. Ja. Ni ända i år. Körde ni förra året också eller? Ja, det gjorde vi. Var ni själva också? Ja. Och sommaren innan det. Idag är det torsdag. Ja. Hur länge har du tältat här då? Jag har tältat sedan i fredags. En vecka? Ja, det stämmer. Alla? Nej, jag kommer inte. Det är bara jag och en till. Åh, ja. Oh, jäklar. Två tältas hela veckan. Hoppas vi får någonting att dreama för det. Nej, inte vad jag vet. Jo, men vi löser någonting. Nej, men alltså jag ska se till så att ni får någonting. Jag lovar, men får man kika in här eller? Ja. Fan, nu är det väl lite nertaget sen sist så. Men det har haft, det har varit gaming-setup och sånt där eller? Ja, jo. Men nu har vi plockat ner det inför morgondagen. Ja, just det. Ja, men här, ja, men det här ser ju mysigt ut. Nej, men alltså kolla. Men jag kliver på. Ja, jag kör på. Jag vet inte om jag ska lägga om nu vill. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Men hur många är det som sovit här nu? Det är 4 eller antar jag? Ja, från början var vi 3 men nu är vi... Det är 7. 7? Ja. Åh jäklar. Men hur många gaming setups har ni haft då? 2 stycken är det. Eftersom vi var bara 2 från början. Ja. Så det var väl vi som faktiskt drog upp det och körde. För jag hörde att Dreamhack hjälpte er med lite el sen, eller? Jajamän. Ja, för hur? I tisdags. Hur löste ni det själva innan då? De här powerbanksen typ som står på bordet där. De jackrysen. Åh jäklar. Det är 2 stycken uppladdade. Ja, okej. Ja jäklar vad nice. Och biltema, ja, parasol lite mer. Jajamensan. Och vad händer här? Här är en till sovsäck. En sovsäck, förlåt. Madras. Tjena. Hej. Hej, hej. Här kan man också sova med resväskan där. Ja. Åh jäklar. Men du sover här ute i natt alltså? Jag är lätt. Jag kan inte dra med i tält. Det är varmt. Det är sant. Det är jävligt varmt. Det är jävligt varmt. Ja, jävligt fan. Men då, ni är först in imorgon alltså? Ja, det hoppas jag. Ja, fan vad kul. Det är meningen. Ja.
Nej, men jag ska göra allt i min makt för att kunna lösa något nice. Fan vad gött. Så ses vi på Dreamhack imorgon då. Det gör vi. Ha det bra ni, trevlig kväll. Tjena. Du minns traditionen, eller hur? Var det inte typ såhär 10-20 tält back in there? Hur mycket, alltså, folk tältade hur mycket som helst. Det var ju tävling om vem som kunde komma och tälta längst. Ja, exakt. Liksom. Ja, men det är det jag menar. Komma in först. Nej, precis. Så det är kul att de försöker återuppta den här traditionen alltså. Men det är kvällen innan, DH. Det var ett jävla toppen då. Hämta bilen och grejer. Vilket vi kommer dra och kolla på bilen. Nu blir det lite random om det här, klipps, om det här klippet kommer efter alla bilshots, förstår du vad jag menar? Lite B-roll som man, vi, ja. Vi tältar. Ja, vet du vad? Det blir kul. Lägg dig i den ordningen, Abbe. Lägg dig i den ordningen. Det är roligt. Du kan ta med dig också om du vill. Det är skitkul. Det är så här det är på Vetvo Company-kanalen. Du vet, allt är bara huller om buller. Det är ingen röd tråd någonstans. Jo, det finns en video som har haft en röd tråd. Du vet vilken, eller hur? Full Moon Party. Full Moon Party. Det är så jäkla bra. Alltså har ni inte sett Full Moon Party-videon i Thailand när vi var festade? Det är så jävla cool. Det är den enda videon på min kanal tror jag som har en röd tråd. Kanske någon annan också, ingen aning. Hur som helst, det har varit en toppen dag. Det började med att jag gick upp med brorsan i Stockholm och vi tog tåget till Jönköping. Åkte med Oscar bakom kameran här och hans polare till Borås. Hämtade bilen, här har vi en XC90. Jag är så jävla nöjd. Och det är så här, jag la upp på IG precis att jag... Ja, men en bild på den här bilen. Och det, alltså jag blev ändå förvånad hur många som alltså ändå hyllar det här köpet. Jag blev jävligt glad. Sen är det många som skriver liksom, aha, vart är frugan då? Vart är kidsen? Vart är hunden? Vart är villan? Och det är så här, ja, man får tänka lite vad man vill. Men det är lite så här, jag har RS7an. Den är så fruktansvärt nice den bilen. Jag älskar den. Och nu är augusti, haft den ett år. Och lekt av mig lite, haft kul som fan med den. Och ja, den kommer ha rullat ganska mycket mil. Tror jag, efter den här sommaren. Och jag tror det är dags att sälja av den då. Jag vill åka liksom skönt och bekvämt och ta mig från punkt A till B. Och kunna ha mycket space, mycket utrymme. Vad har den här bilen? Kolla, nu har jag tagit bort stolarna här bak. Alltså jag menar, ser ni hur jävla mycket utrymme där är? Det är helt sinnessjukt. Ska jag hoppa in där? Ja, jag ska hoppa in här. Alltså... Kan man ta bort den här eller kan man... Är det öppna eller? Nej, det är bra. Jag vet inte hur, fattar ni mycket nockoflak jag kan få in här? Burbles, allt möjligt, fofil, det är, du vet, allt, hur mycket som helst. Sen kan jag sju säten här i om jag vill. Det kommer nog inte hända så ofta att jag har sju säten, men om man vill ibland så kan man ju ha det. Långa roadtrips och så vidare. Så det är väldigt mycket roadtrips. Vi är många som åker. Jag skjutsar runt mycket folk och vi åker till andra städer. Lär mig filmar. Börjar jakten, grilljakten och, vet, och allt vad det är. Åka liksom jävligt bekvämt. Luftfjädring. Sitta högt upp och du vet. Ja, men det är, så, jag kan stå och snacka länge som helst. Men det jag menar är bara att det är så här. Vi stod mellan typ en Q8 eller XC90. Och jag tycker den här är så jävla god. Jag är nöjd som fan. Och jag kommer ha den här bilen ett tag framöver. Vi får se. Och sen. Jag kommer ha allt i min makt. För att försöka få till någon Porsche 911 till nästa sommar. Men grejen är så här, alla förstår inte det. Jag la upp en bild på nya GTC RS på Porsche Center här bakom mig precis idag. Nu och då kolla på den. Och får på, köp bilen. Och det är så här, ja. Så här, hur mycket pengar man än skulle ha så kan inte jag bara klampa in och köpa den. Det är inte helt lätt att få beställa en ny Porsche. Och då kanske många säger, men gå och köp en bägge då. Ja, men då får du betala. Ja, men alltså om din GT3 RS 2 miljoner överpris. Eller om det är, du vet så här. Jag kan så snacka hur länge som helst. Så här. Det jag vill göra, min dröm. Nu ska jag snacka. Alltså nu har jag köpt en Volvo. Nu ska jag snacka om att jag vill köpa en Porsche. Jag är dum i huvudet. Nej, men alltså vad händer? Jag är skadad. Jag är ju... Nej, okej. Jag ska inte hålla det kort. För det, jag vet, det är många som frågar. Det vi kommer fram till är att min dröm är att jag får gå in på Porsches hemsida själv och späcka min egna 911. Det kan i princip vara vilken 911 som helst nästan. Det är den nivån det är på. Jag får välja färg, specar och allting. Och sen trycker jag på bekräfta och köp. Och sen får jag vänta den tiden tar tills den kommer. Den är nollmilad när den kommer och de drar bort skynket. Det är den nivån det ska vara på. Jag vill inte ha en 500 milad som är en halv miljon överprisad och jag har inte fått välja specen själv på den. Det är där vi är. Så om det är någon som känner någon som känner någon som känner någon och kan knyta upp en kontakt så finns jag här. Och jag finns på mail, jag finns på DM, överallt. Men tills dess så kommer jag köra Volvon. Okej? Okay? Det är där vi är. För det här är en så fruktansvärt fantastisk bil. Och jag älskar den. Jag har kört den hela dagen. Jag satt 20 mil på den. Och den är så jävla god. Förutom att inte jag fattar hur massagestolarna fungerar. Jag får inte igång dem. Du får rulla på en alltså, ja, det har vi gjort.
Vi har kollat YouTube. Vi har tryckt på alla jävla knappar och applikationer som går. Den vill inte fungera så. Det är helt sinnessjukt. Nog snackade om bilar och King Kong. Imorgon är DreamHack. Det kommer bli jävligt roligt. Deo Summer. Det är ett år sedan. Det känns som att det är en gång i månaden. Men det är så här. Ja, det ska bli jävligt häftigt. Så vi säger tack och godnatt. Om du undrar varför jag är Laki, så har jag och Oskar bakom kameran varit och tränat precis. Lite läggs för min del. Godnatt på er. Hej. Warpa det här med. Var det bra nu? Ja, det är ju bra som helst där. Kutt. All right. Nu är det dags att kliva in på DH, gott folk. Nu är det då. Dagen är kommen. Så vi ska ställa oss i monter och langa lite bickor och tickor och gibba lite. Så vi kommer då till Pantomera-montern, du vet. Kallingarna, de är på. Malte är på. Ja, nu är lanet igång. Vad är klockan? 14. Invigningen är väl om 2 timmar, tror jag. Den är ju en klassiker. Du vet, hardstyle och lite ljusshow och så vidare. Jag vet inte om hur mycket större det blev nu, men det är faktiskt... Kan du vara med, tack? På din, det är med? Ja. Jävla svårt att signa på t-shirt alltså. Men där har du kringen. Tack så mycket. Grymt boys, ha det bra hörni. Tack så mycket. Nu är vi i Pantomera-montern och det är Samuel V2 som snackar. Här kan man kasta lite boll, vinna lite schyssta prylar, kallingar, t-shirt, topper, strumpor, you name it. Man kan också gibba lite. CSGO, 2v2-turneringar, jag kommer spela lite. Så kom hit och häng! Att du utsatte mig i vintras, ja, just det. För en stark sak. Ja. Klipp in det där, klipp in några sekunder av det. Alltså, hade du klart det? Fan. Inte? Nej, det är sjukt alltså. Det är sjukt. Och nu så är det att det finns en och en halv miljon Scoville-burgare, tror jag det var, här i stan. Och den ska du och jag äta imorgon. En och en halv miljon? Ja. Det är inte jättefarligt ju. Nej, nej. Inte jämfört med 9 miljoner. Och vinnaren får en sombrero-hatt. En vadå? Sombrero-hatt. Vad är det? Alltså bara en... En sån mexikansk hatt. En mexikansk hatt. Ja. Jag älskar ju hattar. Och du älskar hamburgare. Det vet jag, för det har du gjort videos på. Men jag råkar ju tycka om hamburgare lite mycket liksom. Jaha, men vilken tid är det här då? Det är valfritt. Ja, vi får bestämma oss bara. Borde jag göra det? Ja, 100%. Kör. Där är den! Där är den! Är det på bäst tid? Den som käkar snabbast? Nej, nej, nej. Bara äta den. Eller ska vi köra tid? Vi kör tid. Eller, ja, men alltså, hur vinner man? Är det som dricker först eller vadå? Ja, men det kör vi. Den som äter den och sväljer den snabbast. Man får dricka under tiden. Ja, ja. Men den som äter den och sväljer snabbast. Ja, rimligt. Ja, men det är bra med folk här. Det är bra tryck. Det är som vanligt. Vi är Pantomera-mat, det är kul. Jag vill ju kasta lite boll här på väggen. Vinna lite Pantomera-kallingar. Jag behöver en på nya nu. Jag har använt mina så jävla mycket. Har du haft samma sen på sen? Ja, exakt. Det är det. 16, 17, ja, 18 kanske. Jag vet inte. Jag tänker vinna lite kallingar idag, tänker jag. Det är målet. Nu är vi bollkastningen här. Nu ska du gå på 60 poäng. Så vi ska träffa 23 gånger i tanken. Fan, det är ju lätt som helst ju. Fan! Blir inga kallingar. Vinner jag kallingar? Vinja? Ja. Yes! Jag vinner kallingen! Så här ligger det till. Nu är det dags för invigning om 1 minut och 12 sekunder här. Det här är ju en klassiker, helt enkelt. Man måste stå här och kolla. Det kommer vara förkerier, det kommer vara hardstyle, det kommer vara hög jävla musik. Du klipper ut det. Nu ska vi gibba på main stage, 2v2 mot mig och Kasper. Vinner man så får man lite priser. Tjabba, tjabba. Så där vi kör helt enkelt. Alltså, jag tolererar ingen förlust här. Nej, Kasper sa, jag skiter i liksom. Vi torskar liksom. Det är ingen förlust. Vi ska inte förlora en enda match. Ja, nu jävlar ska jag fixa min setup här då. Du får nog en bättre dator än vad jag får. Ja, okej, det var för svann. Hur du då? Ja. Där har vi din profilbild. Det är den där. Det är King! Den. Alltså, vi har restaurang om 35 minuter. Anton beställer kök. Anton och Hassan ska upp på scen och spela med Samuel och Kasper. Freddes bilarm har gått hemma hos dig. Ingen är hemma. Det är inbrott. Det är mycket som händer nu. Samuel skriver till mig, kom och räcka. Här står vi med kameran här utanför DreamHack. Så jag vet inte fan vad som händer nu, alltså, helt ärligt. Ha det bra. Prata om dig. Anton, köpa handbörjar. Ha det bra.
Jag kommer vara där klar om 10 min. Jag går okay, in, ja, men då... jag går in ja, dit, spelar ja. Och drar. Ring mig när du är ute på Elmia. Ska... det kan jag inte. Ja, jag skriver. Ja, ja bra, bra, bra. Ja, bra. Okej. Okay. Ja, spring in med nu. Spring. Nej. Det här är puckar från Lidl. Det kostar 49 kronor. Ja. Han blev robbad. Eller vad säger ni, grabbar? Ja. Vad säger du? Vadå? Lyssna nu. Jag har hängt här på DreamHack 10 år, käkat Billys varje dag, varje år. Jag älskar Billys i munnen min. Du, ni två ska alltså möta varandra. Ja, det stämmer. Ja. Och alla vet att Samuel och Kasper inte är särskilt bra på CSGO. Men här kommer två legendarer, Hassan och Dads and Tal. To the rescue. To the rescue. Yeah. Nej, men alltså förlorar vi det här, då kommer vi skämmas lite. Det, ja. Det är den nivån alltså. Mm. Det är den nivån vi har på. Mm. Då är alltså, jag vet inte, men jag är ju pro på armhävningar. Jag skojar, håll den här lite. Tjena allihopa, jag är mästare på armhävningar. Då ser vi en korrekt armhävning här. Och där har vi en armhävning gjord. Det var det. Så ska man göra. Alltså, är det försten till någonting eller vad? Tills man ger upp. Ja, tills man ger upp. Men då kan man bara köra långsamt. Okej, vi kan göra så här. Hur många du kan göra på 30 sekunder? Okej. Nej, nej. En minut. En minut? Ja, en minut. Okej, en minut. Det var absolut inte jag, för då gör man inga riktiga. Men man borde det måste vara riktiga, jag med. Alltså jag borde inte göra riktiga. Ja. Alltså knytnäve är riktiga. Då räknas de inte. Men då börjar, då är vi känner samtidigt, eller hur? Nej. Nej. Vem börjar då? Du. Jag är alltid redo. En minut. Så många armhävningar. Okej? Okay. Ja. Klara? Börja? Kör! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 56, 57. Ah, du har, ni ska nu. 59, du måste klara 60. 61. Snyggt, 61. Det är alltså en i sekunden. Ja, det blir det. Ja, det är bra. Så, Johansson, det är din tur nu. Okej, ja. 3, 2, 1, kör! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 42, 43. Kom igen, du har tid! Du har gått halvväg! Jag är klar! Varsågod till vinsten! Det står redan 1-0 nu, känner jag. Så vinner vi matchen också, då är det 2-0. Då får han göra allting. Det gör han mot Hassan. Ja. Ser du vilken cirkel jag gör? Det är super bra cirkel. Nej då, nej då. Prova du det här. Nej, prova det här och säg sen. Du kan inte säga att det går att spela. Våran är exakt likadan. Nej, dra längre drag. Kör lite så här. Va? Våran är exakt likadan. Är det så? Ja, är det så här? Ja, men du har för stopp. Ja, våran också står det. Så måste köra? Ja, därför måste jag höja sig. Jag lovar det. Exakt. Våran är exakt. Okay. Du kan inte röra på, för då bugger jag. Ja, det är okej. Okay. Ja. Är ni redo? Ja! Då kör vi! Det går inte. Vem går först? Nice! Ja, det är bra. Ja, 1-0. Nej! De fuskade. Ni hade alltså exakt samma. Så det går liksom inte. Nej, det är dåliga förlorare. Mm. Ja. Då kör vi där. Och sen drar vi dig solbriller och kepsen. Vill ni köra tillsammans? Ja, jag blev uppbjuden på scenen här för att spöa Samuel och Kasper skvättar här. Är ni redo? Det är som en... Så, 2, 1!
en promenad i parken. Walk in the park, det är liksom, det är en söndagspromenad. Det är liksom i vanlig ordning, det är så här. Jag och Samuel har spelat CS i 4 år. Jag tror legit aldrig att Samuel har vunnit mig. Kanske några gånger, kanske 2-3 gånger på MVLs. Jag tror vi vinner. Alltså det är jag och Abbe, det är jag och Abbe mot Samuel och Kasper. Det är 2 Sigmas mot 2 Beta. Så... Okej, är det warm? Ja! Nej, vad är det för inställning? Ja, ja då! Nej. Make the kick! 2-1! 2-2, det är ju spännande, Bra! Riktigt! 4-2, kom igen! Kan ta detta! Det är 55! Kom igen, kom igen! Får jag säga något till micken eller? Va? Får jag säga något till micken? Jag kan säga så här. Det var något konstigt på våra datorer. Vad står på väggen? Pantamera. Vem är Samens sponsor? Pantamera. Ja, nej, ja. Det här är riggat. Det här är definitionen av en dålig förlorare. Och det är helt okej. Jag skulle kalla mig själv en bra vinnare. All right. För att jag är bra på att vinna. Men inte idag. Men tack igen. Tack. Men jag vill... Designa sandaler här. Ja. Det är inte mycket space vi har att jobba med här. Så länge man ser att det står V2 någonstans, då är vi hemma. Där är vi hemma. Tack så fan. Jag har aldrig designat så mycket biceps som igår och idag. Det är helt sinnessjukt. Var är chilibörjan någonstans? Chilibörjaren? Jo, det är så här då att... Vissa då, jag är väldigt upptagen, jag ska stå i Pantamera, ska på scenen köra 2v2 grejer. men så att jag har inte tid att göra den idag, men... Nu försöker du vara någon person. Jag vet inte vem du försöker vara där, men det är någon. Ja, men det är så jävla viktigt. Men det är ju JV jag försöker vara. Ja, det är JV. Så att, men det blir planerat vid ett annat tillfälle. Eller nej, men säger... alltså så här, om det inte blir innan det och vinter så blir det det och vinter. Det bestämmer vi. Då kommer vi käka en 1,5 miljon Scoville-burgaren. Jajamän. Ja, och det har vi skakat hand på redan så det behöver vi inte göra igen. Men vi kan göra det en gång till. Bara vi gör det bara för att säkerställa. Ja, exakt. Så då har vi det. Då, det är bestämt. Ja, men du har någonting att se fram emot. Ja, fy fan. Börja ladda upp nu. Börja så här, 100 Scoville och börja liksom. Ja, jag ska bygga upp. Kaggen ska bli van liksom. Ja, du. Det var DreamHack för den här gången. Idag är det söndag och det är lite sämre väder. Jag tänker att vi tackar och bockar Jönköping och DreamHack för den här gången. Men den här videon slutar inte här. Nu ska vi hem mot Stockholm och fortsätta göra roliga grejer där. Ja, den här videon är jätteful. Det är alltid så här DreamHack-videos, eller hur? Det är alltid så. Men det bara händer massa konstiga grejer. Ingen aning vad vi gör nästa gång. Kanske badar. Jag vet inte. Det har vi redan gjort. Nej, inte i den här videon. Inte den här, men förra Dream. Ja, vet du vad? Vi gör något kul. Det händer någonting. Hej DreamHack. Tjena. Baba gör debut i vloggen. Inte jag typ sant? Ja fan, det var ett tag sedan nu. Inte jag typ fett på dig. När var du med senast? Oh, det måste nog ha varit senaste midsommar. Ett år sedan. Ja, och det är midsommar igen. Och nu kör vi igen. Comeback. Tjena gänget, vi är vi är på Smögen. Igår var det midsommarafton. Idag är det midsommardagen. Solen skiner. Tjena. Bickan boys. Snyggt. Ja, det är mycket bickor. Tjena. Hej. Nej, men det är trevligt folk. Jättetrevligt folk här. Så vi är semestrar. Jag, Alexander. Kasper. Hur mår vi? Jag mår bra. Jag tog någon 50-50 nyss. Ja, kolla, det är folk som vinkar. Tjena. Jävlar glada här. Ja, de är trevliga. Folk är jättetrevliga. Vi har haft jättekul. Vi firade midsommar igår. Och nu är det många som kanske undrar. Filmade vi era midsommarafton? Och blir det en video från det?
Nej, det blir faktiskt inte. Senaste fyra åren tror jag, 3-4 åren så har jag filmat varje midsommar och dokumenterat det, och det finns på YouTube om du ser det. Men i år kände jag att fan, jag vill leva lite nu. Vi slänger bort kameran, vi lägger den på hyllan och så bara hänger vi och mår bra liksom off-cam. Och då snackar inte jag om off-cam podcast utan liksom kameran är offline. Så det var jävligt kul, det var jättetrevligt igår. Men idag är det en ny dag, det är midsommardagen, solen skiner, vi har det trevligt. Så jag tänker väl att det här bakas in i den här videon tillsammans med DreamHack och allt. Det är väldigt mycket här nu. Så ni ska följa med på en jävla karusell här. Och allt möjligt kan ske. Nu ska vi till någon... Dagsdoja. Ja, det är någon dagsdoja. Det är dagsdoja en solklubb. Nej, ingen solklubb tyvärr, ingen solklubb. Men det är någon dagsdoja vi ska till. Så vi får se, det första gången vi är här. Men det ska bli intressant. Tjena! Tjena! Vill ni åka lite RIP eller? Vad sa du? Ska ni till Silage eller? Ja. Ska vi kickstarta kvällen med lite RIP innan? Det, fan, det låter jävligt. Kan vi göra det? Ska vi göra det? Det låter jävligt. Hur många är vi? Fyra? Hur länge åker vi? 20 minuter ungefär. Ja, det gör vi. Ska vi göra det? Ja. Jättekul hörni. Jätteplats för oss. Sa du? Får vi filma och finns plats? Ja, det finns. Det är bara... Jag har den här. Men... Det här är en Ring Powershaft byggd i England. Kommersiell RIP. Vi har tre stycken 350. 1050 S totalt. Så det är... Idag är vi ungefär 60 knop. Så det går undan. Det här var jävla spontant. Ja, men jävla spontant. Jag gillar när det händer såna här roliga grejer. Allt bara... Folk vinkar och är glada, solen skiner och så vidare. Så åker ribbot till Silage? Jag tror det. Jag tror vi ska till en dags solklubb. Så vi åker nog... Ja, du ska raka cigarr på båten, Kinge. Ska du göra det? Ja, men det är så jävla rätt. Det är fint som fan, alltså. Kan jag säga. Nu kör vi, nu kör vi. Jävla vågor! Jävla majs! Det är alltså så jävla majs! Ja. Det var jävligt kul. Nice med lite vågor också för att få lite studs i det hela. Det gillar vi. Gick det bra att tända den här eller? Det fungerar ut att tända den här, ja. Tända den här borta så. Ja. Okej, okay, vi ska in här va? Ja, det här vi ska in. Tjena! Jag glömde min och Alex biljetter i tid på restaurangen. Du skojar. Nej. Jag tror det. Att du är så dålig. På restaurangen. Som tur är, ena delägaren i Fors, Tom Collins-drycken som vi har, han är här nu. Och han ska försöka... Men där är han, Samuel. Du löste det. Let's fucking go. Alltså, vi har så jävla flit ibland. Det är en jävel. Det är axbom där inne. Skål kingen, skål. Han dricker pyra i skum. Fan, det är som sker. Alltså, jävla. Ja, nu går vi vidare. Nu är vi på taget klart här. Underbart. Behöver lite mat här nu. Helan går. Nej. Och Dats. Han åker först. Nej, gör det. Okej. Ja. Vad är det för något? Jag tror vi skulle rita och käka. Okej. Vem kändes månad? Vem känner sig månad? Helan går! Och den som inte hela tar Helan går! Kasper är smetad. Va? Kasper. Ja, han är jättesmetad. Kolla. Han är helt smetad. Men chilla lite då. Nej, vi vill ha kvar det. Här är macka. Med lite kött på. Lite protein för bickorna. Aromen är där. Det här var ju knas. Karaktären är där. Jättetrevliga pommes.
Alltså verkligen. Pommesen är jävligt jävla bra. Ska vi börja? Nej. Det smakar inte som helvete. Det är en tjock bukt, det är inte den vi är van vid. Men jag är... Ja. Absolut. Ja. Det här är en Gordon Ramsay puck. Ja. En Gordon Ramsay puck. Gordon Ramsay puck. Gordon Ramsay puck. Ja. Ni som vet, ja men ni vet, vi kan sätta punkt där. Men vi skålar med er. Pepp oj.